Ja, Jonas Nordin som sagt. Jag jobbar på Kungliga biblioteket, men jag är inte bibliotekarie, jag är historiker. Kungliga biblioteket, om någon till äventyrs inte känner till det, är ju Sveriges nationalbibliotek och vi är en myndighet med en ganska omfattande och omväxlande verksamhet. Så vi har också bland annat historiker och andra forskare anställda. Jag ska tala om just det här tryckfrihetsförordningen och offentlighetsprincipen. Framförallt då den första, det som antas 1766, det är ju den första av hittills sex svenska tryckfrihetsförordningar. Jag kommer koncentrera mig på den här allra första. Jag såg några av er har tagit den här broschyren. Jag tror att alla exemplar tog slut. Den finns, jag ska visa sen, det finns en webbplats där den här går att hämta ner. Både, det är en faksimilutgåva av originalförordningen och så är det en liten förklarande text som jag har skrivit som sätter in det här i ett sammanhang. Den kan man läsa på webben också. Den adressen kommer senare. Just det som Alexandra sa, att öppna kanalen filmar här ikväll. Ni får hemskt gärna, jag kommer prata i vad, 45 minuter, en timme, någonting sånt där, och sen så finns det tid för frågor efteråt eller så. Men är det någonting som ni känner att det här måste jag få omedelbart svar på, så får ni gärna avbryta. Och då har jag lovat att upprepa er fråga så att det går in i myggan så här ordentligt och hörs i sändningen. Sen så finns det en mic annars om ni vill ställa frågor efteråt. Det var några, märkte jag, som försökte läsa det här, och det är kanske inte alltid så lätt att läsa äldre frakturstil om man är ovan. Här står det alltså då, Kungliga Majts nådige förordning angående skriv- och tryckfriheten, given Stockholm i rådkammaren den 2 december 1766. Och i samma ögonblick som jag läste så inser jag att jag faktiskt har en renskrift bredvid, så att jag hade nu kunnat läsa på egen hand. Men nu vet ni i alla fall vad det står. Det här brukar beskrivas som världens första tryckfrihetsförordning. Nästan lika korrekt är det att kalla det för världens enda tryckfrihetsförordning. Jämte de fem efterföljande. För det är lite av en svensk särlösning detta att vi har en speciell förordning som dessutom har grundlagsstatus som reglerar tryck- och yttrandefrihet. Det vanliga i de flesta länder är att man har en paragraf i konstitutionen som säger att i det här landet så har vi tryck- och yttrandefrihet om man får säga sig eller så. Och sen så regleras det här i detalj i vanlig lag. Men att man har ingen särskild konstitutionell stadga utan det bara konstateras i konstitutionen. Men här har vi då en tryckfrihetsförordning, en separat grundlag. Numera så har vi väl fyra grundlagar i Sverige och det här är en av dem. Och det här att vi har då den här separata grundlagen, det går tillbaka till 1766. Det här när den här antogs, det som då som den, att det är världens första tryckfrihetsförordning, det kan man ju då faktiskt slå fast att det är ingen tvekan om det. Däremot så är det här ett symptom på rörelser och idéströmningar i samtiden. Den kontext som den här tillkommer i är inte unika för Sverige, utan Sverige är en del av den europeiska intellektuella kulturen, och det här ger uttryck för det som man enkelt kan sammanfatta som upplysningstankarna under 1700-talet. Och det skulle man kunna ägna ett helt föredrag åt att bara tala om det. Jag tänker inte prata så mycket om det här intellektuella ramverket. Det får ni i sådana fall ställa frågor om i efterhand om det är någonting som ni vill ha mer utrett. Utan jag tänkte tala lite mer om de faktiska omständigheterna och de här institutionella förutsättningarna. För att, förutom då att Sverige ingår då i ett intellektuellt klimat som omfattar västvärlden, så finns det en sak som är specifik med Sverige, och det är just de här institutionella förutsättningarna som gör att i Sverige så finns det särskilt goda möjligheter att faktiskt omsätta de här upplysningstankarna i konkret politik. Och de institutionella förutsättningarna, det är ju alltså det speciella statsskick som råder i Sverige under den här tiden. Och för de av er som har glömt bort skolbokskunskapen på det här området, så kan vi då snabbt rekapitulera och säga att det här är då den period i Sveriges historia som kallas för frihetstiden. Och den brukar man räkna då från
Karl XII:s död eller från det att man inför regeringsformerna 1719. Den revideras och omformuleras till 1720, så det är 1720 års regeringsform som gäller fram till 1772 då Gustav III genomför en statskupp. Och vad som händer med 1719 och 1720 års regeringsform, det är kort sagt att man avskaffar enväldet. Karl XII har ju varit enväldig kung. Han har fört krig i 18 år innan han stupar, och när freden är slut då ytterligare några år senare så är den svenska kronan bankrutt, och man känner att det här har inte varit ett lyckat experiment utan det här måste vi ändra på. Och då avskaffar man i princip, man avskaffar den här starka kungamakten och man överför då i första läget den politiska makten till riksrådet. Och sen så kommer det här då allt mer under den här epoken att förskjutas till riksdagen. För frihetstiden, det är ingen monolitisk epok, utan den genomgår en successiv politisk mognad skulle man kunna säga. Under 1720-talet så är det framförallt då en kamp mellan riksrådet och kungamakten om vem det är som ska ha det politiska initiativet. Och här går ju då rådet segrande ur det här, och kungen här reduceras till någonting som närmast kan beskrivas som en styrelseordförande för aktiebolaget Sverige. Att han sitter då för all del och är ordförande i riksrådet, men han har en hel styrelse som då består av 16 rådsmedlemmar, och de kan enkelt rösta över honom om de har en annan uppfattning. Sen så måste kungen också legitimera alla politiska beslut. Han med sin signatur måste underteckna alla politiska beslut, även om han inte har varit med och fattat dem eller även om han har haft en annan uppfattning. Så här ser det ut på 1720-talet. Då avgörs den här kampen mellan rådet och kungamakten. I slutet av 1730-talet då byter man också för första gången regering, kan man säga. Att då avsätts den sittande då, rådsmajoriteten, och man får en ny majoritet. Och på det här sättet så får man då, det är ju första gången det sker en, så att säga, en parlamentarisk växling i rådet. Att det vill säga det vi talar om med modern parlamentarism, att rådet ska eller regeringen ska avspegla riksdagens majoritet, och det sker då på 1730-talet. Och det börjar utvecklas då ett partiväsende, och det här med hattar och mössor känner många av er igen, och det är de två då partier som vi har under frihetstiden. Nu sitter då hattpartiet, har ett osedvanligt långt maktinnehav, för de kommer till makten då vid riksdagen 1738-39, och sen så sitter de, fastän de utmanas vid flera efterföljande riksdagar, så lyckas de behålla regeringsmakten ända fram till riksdagen 1765-66. Och då kommer vi fram alltså då till den riksdagen då man antar tryckfrihetsförordningen. Och under 1750- och 60-talet så börjar politiken rent allmänt att anta en allt mer radikal form. Och man börjar driva allt mer radikala politiska frågor, och det här får en rejäl skjuts då av tryckfrihetsförordningen. Men det här är så att säga de institutionella förutsättningarna. Sen kommer då Gustav III statskupp 1772, och i ett slag så bryter han då hela den här utvecklingen som är på gång, och han upphäver då 1720 års regeringsform, inför en ny regeringsform och återställer då den starka kungamakten, och så är det här då experimentet i svensk politisk historia över. Sen hör ju till saken att det här med frihetstiden, det är en av de få epokerna som alltså har ett samtida begrepp. Redan i samtiden så talade man om att man levde under frihetstiden. Gustav Vasa visste inte att han levde under Vasatiden. Och under stormaktstiden så talade man inte riktigt om stormaktstiden. Men frihetstiden, det är alltså ett begrepp som används redan i samtiden. Det här förändrar lite karaktär hur man definierar friheten under frihetstiden. Men i första hand när man börjar tala om den återvunna politiska friheten, så då talar man alltså om frihet från envälde. Men sen så börjar det här begreppet frihet också fyllas med ett mer, ska man säga, utvecklat politiskt innehåll, och då börjar man tala om politiska friheter och civila friheter, medborgerliga friheter, det vi skulle tala om som rättigheter idag snarare. Det är alltså det man ofta menar med friheter. Så tryckfrihet är ju också en av de här då rättigheterna som automatiskt då tycker man ska komma med. Under en frihetstid så ska det ju också finnas en fri opinionsbildning. Så det här är ganska väl förberett i det politiska livet när då tryckfrihetsförordningen införs.
Det första förslaget till att avskaffa förhandscensuren, det kommer då på riksdagen 1738-39. Det leder inte till någonting, men sen så finns det då, det är liksom första gången man diskuterar det här då på riksdagen som det läggs en motion om detta. Men den avvisas i det läget, men frågan återkommer sen då under fridstiden. Det här skiljer sig ganska radikalt, och under den tiden från 30-talet och fram till 60-talet så har man ju också förberett opinionen genom att trycka en mängd skrifter, och det är många skriftställare som argumenterar för att man måste ha en ökad, eller man ska avskaffa censuren och sådana saker. Det här skiljer sig ganska radikalt från det andra landet i världen som inför en tryckfrihetsförordning. Är det någon som vet vilket land det skulle kunna tänkas vara? Det är en bra gissning, men det är tredje landet. Och det är det andra landet. Och Storbritannien är England är ju inte, för de har ingen grundlag. Precis, för att Storbritannien är speciellt. Att där har man en ganska långtgående tryckfrihet under 1700-talet, men den är inte reglerad i lag, och det har sina följder, och jag kommer återkomma till det. Det andra landet i världen som inför tryckfrihetsförordningen, det är faktiskt Danmark. Och det sker inte så långt efter, det sker i september 1770. Men till skillnad från i Sverige då, där man har förberett det här under lång tid och att det här är en del av det. Det är ju lätt att tro så här, jaha, men Danmark och Sverige, ja, men är inte det här, det är väl naturligt. Så här, det är på något sätt de här nordiska välfärdsstaterna, att det här går långt tillbaka och att det är samma politiska klimat. Men så är det inte under 1700-talet. Danmark och Sverige utgör egentligen två konstitutionella motpoler under 1700-talet. Sverige har ju då ett ganska för sin tid då radikalt parlamentariskt politiskt väsen, medan Danmark är det mest strikta envälde som finns i Europa. Det är det enda konstitutionella enväldet, det är det enda envälde där man har en skriven grundlag som talar om att det här är en enväldig, en absolut stat. Det finns tre begränsningar på den danske kungens makt. Han får inte minska sin makt. Han måste vara av evangelisk tro, det vill säga han måste vara lutheran, och han får inte minska Danmarks territoriella utsträckning. Alltså han måste försvara rikets integritet, territoriella integritet. Och det här är ju då, ligger ganska långt från det här. Och då undrar man, varför dyker då tryckfriheten upp i Danmark 1770? Och det har helt och hållet beror på en historisk slump. Det beror på denne man, Johann Friedrich Struensee, som väl numera mest är känd i Sverige i alla fall genom P.O. Enquists bok Livläkarens besök. Det är ju så då att Danmark vid den här tiden har en enväldig kung, Christian VII, som är psykiskt instabil, och han får då en livläkare som han får stort förtroende för, och som då i princip styr Danmark i kungens namn under 1,5 års tid ungefär, innan han då avsätts. Och Struensee, han är en radikal tysk upplysningsman som helt plötsligt av en slump får möjlighet att försöka omsätta alla de här radikala idéerna. Han är inspirerad av Spinoza och andra såna här radikala tänkare, och tänker sig att nu styr han ett rike, och nu kan han styra över det här hur han vill. Så att hans första kabinettsorder när han får börja bestämma, det är att han utfärdar då en obegränsad tryckfrihet i Danmark. Och han har ju tänkt att det här ska vitalisera staten och att alla ska börja diskutera ekonomiska reformer och alla sådana saker. Det som händer är att man börjar skriva, han är ju då är ju älskare till drottningen, och det här är ju någonting, man börjar trycka pamfletter om det här, liksom snaskigheter om hans förhållande med drottningen och annat sånt där. Det var inte riktigt hans avsikt. Så det tar ungefär ett år, sen så börjar han inskränka den här tryckfriheten. Och helt plötsligt då så får man inte publicera skrifter anonymt, utan författarna måste ange sitt namn, och sen så då kan man väcka åtal om det är någonting som anses strida mot god ton och så. Och sen ytterligare ett halvår så avsätts han och avrättas, och den här korta tryckfrihetsperioden i Danmark är liksom förbi. Men det här är liksom bara en kort parentes. Och Danmark är på många sätt undantaget som bekräftar regeln, för att i alla andra länder som har en tryckfrihet eller en relativt långtgående tryckfrihet får det under andra halvan av 1700-talet. Alla de länderna är republikanska i någon mening, i 1700-talets mening, alltså att man har någon form av folkrepresentation som väger upp statsmakten.
Och det gäller då Frankrike och USA så där som nämndes, som ju alla också då, precis som Sverige, är, för det är ju det revolutionära Frankrike som inför då tryckfrihet. Det här är som sagt var väl förberett i Sverige, och där kan vi hoppa över. Vi ska prata lite om den här karln. Det är Peter Forsskål som levde åren 1732 till 1763. Och det är ju då för 3 år sedan var det då 250 år sedan han dog, och då inledde vi på Kungliga biblioteket, då hade vi så, som liksom upptakt till 250-årsjubileet av tryckfrihetsförordningen, så hade vi en, ja, ett seminarium eller vad man ska säga på KB. Och så har vi, då lyfter vi fram Forsskål som är en av de här tidiga tryckfrihetsförespråkarna. Och vi har väl lyckats lite väl bra i marknadsföringen av honom, för att det är en väldigt intressant gestalt som jag snart ska berätta mer om. Vi har väl lyckats lite väl bra i marknadsföringen av honom, för att nu har jag sett att det börjar, folk får för sig att det var han som formulerade tryckfrihetsförordningen, att han är den som är, liksom, står bakom alltihopa det där, och det är inte riktigt sant. Men han är en exponent för de här rörelserna, strömningarna i samtiden. Nu är det inte bara KB som har fört fram honom, utan det är... Hörde ett program på finska Yle, ett radioprogram häromdagen, där de också då lyfte fram Forsskål som den bortglömde mannen bakom tryckfrihetsförordningen. Det är ju samma tryckfrihetsförordning då i grunden i Finland som i Sverige. Men han är väldigt intressant gestalt i sin egen kraft. Han var då född 1732 och här i Helsingfors. Sen så flyttade han till Uppsala där han började läsa på universitetet ganska tidigt. Och tog sig så småningom till Göttingen i Tyskland, och Göttingen var en av den tidens mest då radikala tyska universitet och ett av de modernare. Det var ansågs vara ett av ligga i den vetenskapliga framkanten. Och där disputerade på en avhandling filosofi som senare faktiskt även påverkade Immanuel Kant till att göra en intellektuell vändning när han hade läst Forsskåls avhandling. Forsskål flyttade sen hem till Sverige, studerade naturalhistoria för Carl von Linné. Han blev docent i ekonomi i Uppsala och var allmän mångsysslare. Han hade läst orientaliska språk, så han talade både arabiska och hebreiska. Och när han arbetade i Uppsala så fick han för sig att han skulle publicera en akademisk dissertation om civila rättigheter. Så han gick upp till fakulteten och presenterade det här, men han ville publicera den på svenska. Och det stred mot de akademiska konstitutionerna, för att man var tvungen då att lägga fram alla lärdomsprov på latin. Och de sa att nej, men det här går inte för sig. Och Forsskål, han liksom nöjde sig inte riktigt med det här, utan då tänkte han att om man inte får publicera den vid universitetet, då kan han publicera den som en vanlig skrift. Så då gick han till kanslikollegium som var den högsta censurvårdande myndigheten i riket. Och de gav avslag också, så att det här går inte att publicera. Och då vände han sig till, då fanns det en kanslitjänsteman som då, måste backa i steg, säga då att bokcensuren i riket, den reglerades på så sätt att från 1684 framåt så hade man en särskild censor librorum, en bokcensor som granskade då alla skrifter innan de fick gå i tryck. Och vid akademierna och vid universiteten så hade man akademiska konsistorier som granskade de lärdomsproven, och vid domkapitlen som här då vid Skara domkyrka så granskade man alla religiösa skrifter. Men det här var de tre instanser som skötte censuren i riket, och högst av dem då var ämbetsman då, censor librorum, och han var en kanslitjänsteman. Så när Forsskål hade fått avslag av kansliet, då gick han till censorn själv. Och han såg ut så här, enligt en karikatyr. Niklas von Ölreich, 1699-1770 levde han. Ölreich har väl blivit lite baktalad i historieskrivningen. Jag tror faktiskt att den här karikatyren är starkt bidragande till det här dåliga ryktet som Ölreich har fått. Och han anges ibland i källorna som lite snarstucken och allmänt sur. Och så. Men han var alltså
Han var själv en anhängare av tryckfrihet och han arbetade mer eller mindre för att få sitt ämbete upphävt. Så att han var en av de här som genom att själv lätta i sin granskning som liksom förberedde marken för den här tryckfrihetsförordningen. Ölreich läste forskålskrift och tyckte att gjorde lite redigeringar som de förmodligen gjorde tillsammans. Och sen då när de hade redigerat en aning så fick han då det som heter imprimatur. Om det finns någon latinist här så kommer ni säga att det heter imprimatur. Men jag brukar säga imprimatur som är det franska uttalet för det passar bättre med det svenska. För det går inte att säga imprimatur i bestämd form, imprimaturen. Men, sådär. Men då får man imprimatur och det är alltså en stämpel som man har på insidan av titelsidan. Och det betyder må tryckas och det är alltså det officiella godkännandet. Och när man har fått en imprimatur från censorn, då kan man gå ner till en boktryckare och få sitt arbete förlagt. Och det var vad Forskål gjorde. Han tog sin pamflett och sen så fick han sin imprimatur och så gick han ner till boktryckaren Lars Salvius som hade sin officin på Helgeandsholmen i Stockholm där riksdagshuset idag står. Och så tryckte han upp den här i 500 exemplar och den kom ut då under namn Tankar om borgerliga friheten. Och borgerliga friheten, det här ska alltså läsas, idag skulle vi säga tankar om medborgerliga friheter, men det är alltså det handlar om. Det handlar inte om borgerlighet eller borgerskap eller så, utan det är medborgerlighet det handlar om. Och det här, det är 6 korta sidor, det är 20 paragrafer på 6 sidor som egentligen är en kort plädering för stärkta civila rättigheter, alltså stärkt rättssäkerhet, stärkt äganderätt, alla svenska medborgare ska ha rätt till grundläggande utbildning, rättssäkerheten inför domstolarna måste stärkas och så vidare, flera sådana här saker. Sen har den blivit mest känd just för den här pläderingen för tryckfrihet. Jag har något citat här, hans korta paragraf om tryckfriheten, så skriver han så här: skrivfrihet uppdriver vetenskaperna till sin höjd, röjer alla skadliga författningar, tyglar alla ämbetsmäns orättvisa och är regeringens tryggaste försvar i ett fritt rike. Den gör hela menigheten kär i ett sådant regeringssätt. Och det här tryckte han då i 500 exemplar och sen så åkte han hem till Uppsala, eller på vägen dit så delade han ut den till alla han kände, och i Uppsala så såg han snabbt till att distribuera den här, för han visste ju att det här kommer ju ta hus i helsike. Och det tog ju inte lång tid innan kanslikollegium då fick reda på det här, och först så kallade de in då Lars Salvius, boktryckaren, och frågade hur gick det här till och hur kunde du låta trycka något sånt här? Och då sa jag, ja men vadå, han hade imprimatur från Ölreich och allt var ju i god ordning, så jag såg ingen anledning till att göra något annat. Nej. Så då kunde de inte göra något åt honom. Kallade de in Ölreich och frågade då så här, och hur kan du ha gett tillstånd till att trycka detta? Och då säger Ölreich, ja, men vad är det som är farligt med den här skriften? Jag ser bara en plädering för stärkta friheter. Det är en hyllning till den svenska friheten. Och vad kan det vara för skadligt med det? Får ju då kanslikollegium lite svårt att argumentera och säga att måste ju då låta Ölreich gå hem, och så kallar de in Forskål själv och ställer ju ungefär samma fråga till honom. Vad är det här egentligen? Och Forskål säger ju då att det finns ju ingenting i den här skriften som inte redan har tryckts i andra skrifter. Jag säger ju ingenting här som är nytt. Och då säger jag, och det här är ju intressant, för då svarar då Anders Johan von Höpken som är ordförande i kanslikollegium, då säger han så här: ja, det är för aldrig riktigt att de här tankarna finns uttryckta på andra håll, men då har det varit i tjocka böcker som bara läses av de lärde. Det här är alltså en pamflett på 6 sidor i 20 paragrafer som vem som helst som är läskunnig enkelt kan ta till sig, och då får en helt annan sprängkraft. Och det är det som är då den stora faran ur kanslikollegiets synvinkel, att här riskerar man att släppa anden ur flaskan. De flesta då, det här, kanslikollegium är ju inte en domstol, så han står ju inte inför rätta, utan det här är den typen av myndighetsmissbruk som han pläderar emot. Att en enskild medborgare kan kallas inför en myndighet och stås till svars för någonting utan att det är en riktig rättslig prövning. Och Forskål,
Han är ju alldeles uppenbart, alla samtida källor säger att han är ju då en väldigt envis karl, och han blir ju inte, de flesta som kallas inför kanslikollegor på det sättet blir skrämda. Men inte Forsskåle, utan han käftar ju emot. Och kanslikollegen kommer liksom ingen vart i det här förhöret med honom. Och han frågar sig, vad är det jag har gjort för fel? Ja, och de kan ju inte riktigt peka på något lämpligt lagrum. Så att till slut så är de ju då tvungna att släppa hem honom. Och så sitter de då, kanslikollegium efteråt, och alla de här protokollen är ju välbevarade, så vi kan ju följa det här i detalj, hur de resonerar. För då har de ju ett dilemma här. Å ena sidan, de kan ju inte förbjuda skriften. För om de förbjuder skriften så kommer det bara öka attraktionen. Det vet de då, att jag har en förbjuden skrift, den är ju ännu mer attraktiv bland den läsande allmänheten. Å andra sidan så kan de ju inte låta den gå onäpst eftersom den har imprimatur. Eftersom den har imprimatur, då kan ju folk förföra sig att det här är en officiellt sanktionerad uppfattning som staten står bakom. Och det går ju inte heller för sig. Och där resonerar man då fram och tillbaka om, och det dröjer ganska länge, men så småningom då så utfärdar man ett förbud här. Kunglig Majts nådiga förbud emot en av trycket utkommen skrift under titel Tankar om borgerliga friheten etc. Givet Stockholm vid rådkammaren den 28 februari 1760. Och här så säger man då, man konfiskerar alla exemplar som man kommer över, men det är inte många, det är 76 exemplar av de här 500. Så att de flesta är fortfarande ute på, det har man gjort tidigare, men de flesta är då fortfarande i cirkulation. Men då säger man att den som befattar sig med den här skriften riskerar då 1000 daler silvermynt i böter. Och 1000 daler silvermynt är en fullkomligt horribel summa i det här sammanhanget. Forsskål av misstag skulle råka bränna upp hela Uppsala, då skulle han fått 200 daler silvermyntsböter. Så att det här är någonting att man tänker så här, okej, folk kanske är nyfikna på den här skriften, men inte så nyfikna att de vill riskera hus och hem för nöjet att få läsa den. Och så tror man så här att det här ska gå över. Och sen så ger man honom då Forsskål en varning, men då han åkte hem till Uppsala, och man har ju märkt att han var ju lite jobbig att ha att göra med när han var ställd inför kanslikollegium. Så att man låter då konsistoriet i Uppsala, där Linné, hans gamla lärare, är rektor, och Linné gillar ju egentligen honom så här, men han är ju också en ämbetsman som måste verkställa besluten. Och då ska de ge honom en varning. Och det här, så att det här ärendet, det reduceras ju då egentligen till ett akademiskt disciplinärende. Men redan det tycker ju Forsskål är en förelämpning. För vad har jag gjort för fel? Så att han då lämnar en lång skriftlig inlaga till, för konsistoriet ska rapportera till kanslikollegium att de har gett honom den här varningen. Forsskål, han lämnar en bilaga till den här skriften där han ber då, dels vill han se alla handlingar i målet, och så vill han ha ett utpekat lagrum. Vilken lag exakt är det jag förbryter mig mot? Och konsistoriet, de känner så här, vi skickar nog inte med den här bilagan. Så att de skickar till kanslikollegor och säger att ja, men nu har vi gett honom den här varningen. Men då kommer det fram då på omvägar att det finns en bilaga där Forsskål då har inlämnat en protest. Och då sitter de där, då är det en ledamot i kanslikollegium som säger så här, jag vill se den där bilagan. Och då säger man, nej, vi låter det här vara, det här kommer bara bli jobbigt. Så här, Nu har han lärt sig. Där man vill liksom stryka ett streck över det hela. För man har märkt att han liksom faller inte undan på det sätt som man har förväntat sig. Då förbereder Forsskål nya protester och ska då vända sig till kanslikollegor. Men det kommer egentligen inte, någonstans här så ebbar det här ut, och kanslikollegen vägrar befatta sig med hans sak längre. Och sen på hösten då, 1760, så ger sig Forsskål ut på en dansk forskningsexpedition. Han har då blivit angrullerad till den lite tidigare och ska ner till då det som man då kallar, han ska ner till Arabiska halvön, och där avlider han då i dagens Jemen 1763. Han fortsätter brevväxla med Linné under den här tiden, och så frågar han då vid riksdagen 1760-62, hur går det med tryckfrihetsfrågan? För han vet att den kommer komma upp på riksdagen 1760 där. Och den drivs ju då, man hinner inte avsluta den. Man inleder ju då arbetet med att utforma en tryckfrihetsförordning vid den riksdagen. Men man hinner inte färdigt med det arbetet innan riksdagen är slut. Och sen så dör då Forsskål 1763.
Men han är då, han illustrerar ju då på många sätt lite av hur censuren fungerade vid den här tiden. Det finns en försåtlighet i det här som är de flesta faller undan för. Det är lite ovanligt att man träffar på, att myndigheterna träffar på någon som är så envis som Forsskål, så att han liksom stöter emot och utmanar det här systemet hela tiden. Och det intressanta är också när han begär att få ut handlingarna i målet och vill se vad är, jag vill se protokollen, vad är det ni har talat om, och han vägrar, han förvägras rätten till insyn. Och det där är någonting som bara några år senare kommer att bli omöjligt då med tryckfrihetsförordningen. Det som är intressant med det här, om vi tittar på den här bilden, för då har vi bredvid här så har vi då själva tryckfrihetsförordningen. Och ni ser både förbudet mot forsk på golvskrift och tryckfrihetsförordningen är framställda vid Kungliga tryckeriet, och typografin är i det närmaste identisk. Och så här snabbt kunde det då svänga i 1760-talets politiska liv. Men som sagt, Forsskål är inte själv, han är inte egentligen på något sätt en aktiv i formulerandet av tryckfrihetsförordningen, utan han är väldigt spännande. Någon borde göra en film om honom, och även den här resan till Arabien är spännande i sig, för det finns en hel del litteratur om det där om man vill läsa på om det där. Det blir en fullständig katastrof det där också. Det brukar kallas för Carsten Niebuhrs forskningsexpedition, och inte för att Carsten Niebuhr var ledare för den, utan han var den enda som överlevde. Alla andra dog, och de åkte, och de liksom misstänkte varandra, och de trodde att de höll på att förgifta varandra för att sno varandras forskningsresultat och rapportera hem och det ena med det andra. Men det är en lång historia som sagt var, förtjänar en egen diskussion. Ska man hitta två gestalter som är instrumentella i utformningen av tryckfrihetsförordningen, eller som då verkligen har påverkat tryckfrihetsförordningen? Då har vi här till vänster Anders Nordenkrantz, som var en ekonomisk, han var länge borgare i Stockholm, han hette Backmansson från början, men sen adlades han Nordenkrantz. Han var ekonomisk skriftställare, en av de viktigaste politiska skribenterna inom mösslägret så att säga. Och så har vi Anders Chydenius som var präst från Österbotten och en av ledamöterna. Jag ska snart berätta mer om... Man brukar säga Chydenius. Det är ju en släkt som fortfarande finns i Finland. Så att, och just finländarna brukar... De vet jag säger Chydenius. Så att det ska nog vara det korrekta uttalet. Nordenkrantz var inte själv med och formulerade tryckfrihetsförordningen, men han publicerade... Från 1730-talet och framåt så publicerade han åtskilliga skrifter, både specifika skrifter som handlade bara uteslutande om tryckfrihetsfrågan, och sen i större politiska program så talade han också om det här med tryckfriheten som en viktig komponent i reformeringen av den svenska politiken. När Höpken i kanslikollegium säger ja, det där har vi skrivits för, men bara i tjocka böcker som läses av den lärde, så refererar han alldeles garanterat till Nordenkrantz. Nordenkrantz har inte hjärta att begränsa sig när han har pennan i hand, utan han skriver och skriver och skriver, och hans böcker blir gärna 500-600 sidor långa. Så. Men han, för de som läser och som är centrala i politiken, så är han en oerhört viktig opinionsbildare. Så att han är en av, jag skulle säga den mest, inte, han är inte ensam att driva opinion i den här frågan, men jag skulle säga att han är den viktigaste opinionsbildaren i den här frågan, och den mest envisa som håller på också under längst tid. Ni ser att han lever ju då ganska lång tid, från 1697 till 1772. Så att han upplever ju hela den här tidsperioden också. Anders Chydenius är, när han kommer till riksdagen 1765, det är den första riksdag som han deltar i, och då är han kommunist, när han är kaplan. Och kaplan, då står man ju liksom längst ner i en prästerliga hierarkin. Det är den lägsta då, rangen som ger en plats till riksdagen. Så. Och han kommer till sin första riksdag, och då är han bara lite drygt 30 år gammal. Han har inga politiska kanaler, inga nätverk eller någonting. Så han känner ju då att han har ingen egentlig röst i sammanhanget. Han skriver ett memorial om tryckfriheten. Den här var, som ni kommer ihåg, då har ju behandlats redan på föregående riksdag 1760-62. Chydenius kommer till riksdagen med en egen skrift
Alltså det som vi idag kallar riksdagsmotioner talade man om, hette ju då memorial på 1700-talet. Han kommer med ett memorial till riksdagen där han talar om att vi måste införa en tryckfrihet här i landet. Men han vågar inte lägga fram det, eller han lägger inte fram det där i eget namn. För han tänker att han har för litet inflytande, så han låter då en finländsk borgare som heter Anders Kraftman lägga fram det i sitt eget namn. För att han är en mer välkänd i riksdagsarbetet, så att säga. Får jag fråga en sak? Ja. Mm. Alltså han var kaplan, sa du. Mm. Ja. Man behövde inte vara hatt eller mössa. Hade man kunnat kaplan så tillhörde man automatiskt, eller? Ja, det var en fråga här då om kaplaner och vad de tillhörde. Det är ju så, den frihetssida riksdagen är ju lite komplicerad, för vi har ju fyra stånd. Så vi är adel, präster, borgare och bönder. Och de här partierna, mössorna och hattarna, de finns ju i alla partier eller i alla stånden. Så att ska man driva då beslut på riksdagen, de fattas med majoritet mellan stånden, så stånden röstar var och en för sig. Ska du få igenom ett politiskt beslut, då måste du ha tre stånd med dig. Så är det bara två stånd på vardera ståndpunkt, då får man liksom börja om från början i förhandlingarna. Men sen så måste du också då ha, eftersom de här partierna finns representerade i alla fyra stånden, så ska du bedriva partipolitik, så måste då mösspartiet måste ju först övertyga tillräckligt många i bondeståndet, sen tillräckligt många i prästeståndet, sen tillräckligt många i borgarståndet och sen tillräckligt många hos adeln. Sådär, va? Eller få en tillräcklig majoritet i åtminstone tre av stånden. Sen i grundlagsfrågor, för att ändra grundlagar, då måste man ha full enighet, då måste alla fyra stånden vara överens. Och det här, och jag kanske kommer in på det, det har också en liten poäng i det här med hur tryckfrihetsförordningen är utformad. Eller ja, det är väl nu i sådana fall jag ska komma till det. Det är nämligen som så här, om man läser tryckfrihetsförordningen så står det så, ja, eller vi kan ta då, när Chydenius lägger fram sitt memorial i början av riksdagen, och då är det så att mössorna har varit i opposition i 25 års tid, och de har inte haft någon inblick i politiken. Därför att hattpartiet, eftersom hattarna har suttit i regeringsmakten, då har de också bestämt över utnämningarna i ämbetsverken, alltså myndigheterna. Och då är det bara deras sammansvurna som sitter ute i ämbetsverken. Och då kan de börja bedriva partipolitik genom myndigheterna och se till att motståndarpartiet inte får någon inblick. De vet inte liksom vad det är som händer, därför att det är bara hattpolitiker och hattanhängare som sitter på myndigheterna. Och det är här då som mössorna vill komma åt, när de nu får chansen, när de får regeringsmakten. Det här måste vi ändra. Och då tillsätter man då en stor lagrevision som kallas för Stora deputationen. Och de ska allmänt sett då gå igenom alla saker som de menar har bedrivit, alla den felaktiga politiken som har härskat i staten under de föregående 25 åren. Nu vill man göra liksom en ordentlig revision av lagarna, lagstiftningen. Och då delar man in där i olika utskott, och tredje utskottet är de som får i uppdrag att utarbeta, som det heter då, en skälig tryck- och yttrandefrihet, eller tryck- och skrivfrihet heter det. En skälig tryck- och skrivfrihet. Så det här tredje utskottet, de sammanträder, då består av 15 ledamöter, det är 6 adelsmän och så är det 3 vardera från de övriga stånden. Och de sitter och bearbetar den här frågan, och de går väldigt grundligt tillväga. De sammanträder sammanlagt 21 gånger från hösten 1765 till sommaren 1766. Och då går de igenom hela den svenska censurlagstiftningens historia. Ölreich, som jag sett förut, han var adjungerad här också. Han fick sitta med och berätta, vad gjorde han på jobbet, hur gick hans arbete till och vad var det liksom för uppgift han hade, och hur skulle han idealt vilja ha det om han fick bestämma och sådär. Man går igenom hur det ser ut i andra länder, hur ser det ut i Storbritannien, hur ser det ut i Tyskland och sådana saker. Och finns det några förebilder där? Och då ser man det mest avskräckande exempel. För att ingenstans så hittar man den här ideala tryckfriheten som man ändå då försöker utforma här. Sen är det då att egentligen, som vi sa då inledningsvis, att det är ju inte bara då tryckfrihetsförordningen som fyller 250 år, utan det är även offentlighetsprincipen. Offentlighetsprincipen är egentligen, skulle jag säga, det centrala med tryckfrihetsförordningen 1766.
Offentlighetsprincipen, som ni alla vet, är ju då den bestämmelse i svensk lagstiftning som säger att alla allmänna handlingar som upprättas av myndigheter eller politiska institutioner ska vara offentliga. Det är grundläget. Sen så finns det sekretessundantag, men sekretessen måste definieras. Men grundläget är att alla allmänna handlingar är offentliga. I många andra länder är det precis tvärtom, att alla allmänna handlingar är i princip hemliga. Men sen kan man då frigöra, man kan då offentliggöra dem så. Men i Sverige är alltså då den här offentligheten i grundläget. Och det är det man vill komma åt, det är själva... Det är huvudpoängen med den här tryckfrihetsförordningen. Själva tryckfriheten, det är liksom ett instrument för att nyttiggöra offentlighetsprincipen. Men man vill effektivisera statsapparaten, man vill effektivisera den politiska opinionsbildningen, alltihopa det här. Och då måste man ha en ökad offentlighet. De sammanträder då, just det, som sagt var 21 gånger. Sen så antas det här, sen så lägger de fram ett förslag. Det förslaget måste sen antas då i stora deputationen. Det är precis som nu i dagens riksdag, att man arbetar i utskott. Och sen är det egentligen där som det väsentliga arbetet görs. Sen så klubbar man ett beslut, ett redan fattat beslut i kammaren. Men när det kommer upp till kammarbehandling, då är liksom frågan redan avgjord. Och så var det här också då. Så tredje utskottet lämnar då en proposition till stora deputationen som röstar igenom det med vissa justeringar, och sen så måste det då antas i de fyra stånden, och det sker under oktober månad 1766. Och sen, som jag var inne på då tidigare, så ska ju alla lagar bekräftas med kunglig majtsignatur, med kungens underskrift, och det sker den 2 december 1766. Så det är det då som är den officiella födelsedagen av tryckfrihetsförordningen. Men då var det här som jag skulle komma till, att om man tittar i den här tryckfrihetsförordningen, paragraf 14, som alltså är den näst sista, så står det då att och på det våra trogna undersåtar, eftersom det är kungen då som formellt utfärdar lagar, så är det han som talar, vi Adolf Fredrik med Guds nåde, hej och hå, gör det veteligt. Det är han som talar då, det är subjektet i lagtexten. Och på det våra trogna undersåtar framgent må om denna utstakade skriv- och tryckfrihets osvikliga bestånd äga all den fullkomliga trygghet som en oryglig grundlag medförer. Finner vi gott härmed förklara att ingen får ha liksom några invändningar mot det här. Men det är just det här att det står då, den ska äga all den fullkomliga trygghet som en oryglig grundlag medförer. Det står inte att det är en grundlag. Det står att den ska äga den trygghet som en grundlag medförer. Och det är en väldigt speciell formulering som mig veteligen bara förekommer i den här tryckfrihetsförordningen. Och vad det här handlar om är att när man ska klubba igenom det här i de fyra stånden i oktober, så vill inte adeln godkänna det här. Och som jag sa förut, för grundlagsändringar så krävs det fullständig enighet mellan de fyra stånden. Så att de kan inte anta det här som en grundlag, för adeln är emot. Och då hittar man på den här liksom formuleringen. Den ska äga den oryggliga trygghet som en, eller den fullkomliga trygghet som en orygglig grundlag medför. Och det där har viss betydelse sen för den fortsatta historien. Men vi ska bara lite kort då tala om vad den här tryckfrihetsförordningen säger. För den säger då att allt är uttryckligen tillåtet att trycka som inte är undantaget från lag. Och det som är undantaget, det är sånt som angriper religionen. Det är fyra undantag. Sånt som angriper religionen, angrepp mot grundlagarna, kungahuset eller främmande makter. Skrifter som är ärekränkande mot ämbetsmän och andra medborgare, alltså ärekränkning då i allmänhet. Och rena osedligheter, sånt som strider mot den allmänna moralen. Så. Och det här kan ju tyckas vara ganska långt. Förlåt, var det någon fråga? Ja, för att man kan ju tycka så att det här, man kan ju tycka att det här var långtgående inskränkningar, men då kan man titta då hur det ser ut i dagens tryckfrihetsförordning. Är det någon här som har läst den någon gång? Här har vi en som faktiskt har läst. Ni vet att den nu gällande tryckfrihetsförordningen, den antogs 1949, det är SFS 1949:105. Och om man läser den, nu måste jag läsa innan till här, undantagen i dagens tryckfrihetsförordning, de formuleras så här.
Först är då ingressen till kapitel 7, paragraf 4. Med beaktande av det i första kapitlet angivna syftet med en allmän tryckfrihet skall så som tryckfrihetsbrott anses följande gärningar om de begås genom tryckskrift och är straffbara enligt lag. Och nu kommer det här då. Högförräderi, krigsanstiftan, spioneri, obehörig befattning med hemlig uppgift, stämpling till obehörig befattning med hemlig uppgift, vårdslöshet med hemlig uppgift, uppror med uppsåt att störta statsskicket, statschefen, regering, riksdag eller domarmakten, landsförräderi eller landsvek, landskadlig vårdslöshet, ryktesspridning till fara för rikets säkerhet, uppvigling, inkluderande uppmaning eller förledande till brottslig gärning, svikande av medborgerlig skyldighet eller ohörsamhet mot myndighet eller uppmaning till åsidosättande av vad som åligger krigsman i tjänsten. Hets mot folkgrupp eller missaktning med anspelning på ras, hudfärg, nationellt eller etniskt ursprung, trosbekännelse eller sexuell läggning. Brott mot medborgerlig frihet. Och det kan man fråga sig, vad är det för någonting? Jo, det är olaga hot med uppsåt att påverka den allmänna åsiktsbildningen eller inkräkta på handlingsfriheten inom politisk organisation eller yrkes- eller näringssammanslutning för att därigenom sätta yttrande, församling eller föreningsfriheten i fara. Sen fortsätter det. Olaga våldsskildring inkluderande sexuellt våld, förtal, förolämpning, olaga hot, hot mot tjänsteman samt övergrepp i rättssak. Det är inskränkningarna i dagens tryckfrihetsförordning. Om ni inte hängde med så har ni dem i sammanfattning där. Det som är speciellt med 1766 års tryckfrihetsförordning, det är två saker som gör den unik. Och ska ni bara komma ihåg två saker från den här kvällen så är det de här bägge tingen. Offentlighetsprincipen har vi varit inne på. Men det är alltså det helt unika med 1766 års tryckfrihetsförordning. Det är att man säger att det är alla myndighetshandlingar ska vara öppna för insyn. Och det här var någonting som man diskuterade väldigt mycket fram och tillbaka. En sån här fråga som väckte ganska mycket diskussioner, det var till exempel det här med domstolsutslag. Jag ska börja till, rent av i den här ändan. Det här kan ju låta som väldigt simpelt, men då ska man veta att fram till det här datumet så var till och med riksdagsprotokollen hemliga handlingar. Än mer gällde det ju naturligtvis regeringsprotokollen, rådets protokoll, men till och med riksdagsprotokollen, det ansågs då, det ansågs vara statens arkanum, det är alltså en statshemlighet. Och de skulle inte komma till allmänhetens kännedom, skulle man åtalas då för om man förde ut protokoll ur ståndets plenisal och sådana saker. Så att det här var någonting i sig då oerhört. Men sen att den här rätten även utsträcktes till rådets protokoll, alltså även regeringshandlingar, skulle vara offentliga kunna tryckas. Det som väckte mest diskussion, det var faktiskt det här med domstolshandlingar, domstolsutslag. Därför att man uppfattade att det här kunde bli ett ingrepp i den personliga integriteten. Om någon anser sig ha blivit orätt behandlad i en rättslig tvist, och så går man ut och publicerar rättegångshandlingarna offentligt, då försöker man liksom driva juridiska processer utanför domstolarna. Det här var man livrädd för att det här skulle då undergräva förtroendet för domstolsmakten. Men då säger man tvärtom, att då resonerar man då, det här är väldigt bestämd på, där han säger då att om en domare följer sitt eget samvete och gällande regler så har man ingenting att skämmas över. Utan då, en ämbetsman ska hela tiden agera på så sätt att man ska kunna redovisa sin verksamhet för allmänheten. Allting ska kunna komma under allmänheten. Det man beslutar på jobbet, det ska man inte behöva skämmas för. Det ska tvärtom vara varje ämbetsmans prydnad, säger man. Så att det är väldigt speciellt. Går man till Storbritannien, som ju brukar framhållas som det andra liksom, stora öppna samhället vid den här tiden, så då kommer det, den rätten att referera parlamentets handlingar eller förhandlingar, det kommer 1771, alltså 5 år senare. Och det ger inte rätt att trycka
eller parlamentsprotokollen, utan det ger journalister rätt att sitta på läktaren och anteckna och skriva i tidningarna. Och det är egentligen inte heller en lagfäst rättighet, utan det är det att man slutar åtala för det här. Man har gjort det tidigare, så har man dragit folk inför rätta för att de har rapporterat om förhandlingar i parlamentet. Och då har man hela tiden utmanat det här systemet genom att skriva om fiktiva parlamentsförhandlingar i ett främmande land långt bort och sådär. Och alla förstår referenserna och så. Så att man har liksom utmanat det. Sen är det då legalitetsprincipen som är det helt speciella med det här. Och vad är legalitetsprincipen? Jo, det är ju då en juridisk princip som säger att inget brott utan lag. Allting som kan åtala sin domstol måste vara definierat i lag. Och det här kan ju idag låta som en självklarhet, men det var det inte under 1700-talet, för då var det väldigt ofta så att saknades det skriven lag, men domstolarna tyckte att ja, men det här kan ju fasen inte vara lagligt, så kunde man då använde man det som kallades för arbitrala straff. Och då var det precis det som det låter som, det är arbiträrt, alltså det är godtyckligt, att då tycker man så här, ja, men om det fanns en lag så borde den nog vara utformad ungefär så här. Och det här lagstiftarens intentioner är nog ungefär i den här riktningen. Och så kunde man då bara hitta på någonting som man tyckte var ett lämpligt straff för ett utvalt brott. Så. Ja, med legalitetsprincipen så är man då att ska det kunna åtalas, ja, då måste det stå uttryckligen i lagen att det här är brottets omfattning och det här är den då tilltänkta påföljden. Legalitetsprincipen förbjuder också retroaktiv lagstiftning. Man får inte utforma lagar som har en retroaktiv verkan och sådana saker. Därför är det då betydelsefullt med de här definierade undantagen i tryckfrihetsförordningen. Att det finns 4 undantag, men det är de och endast de som är åtalbara. Och så där ser det fortfarande ut idag i tryckfrihetsförordningen. Att man har då de här undantagen som jag räknade upp i här. De avspeglas sen i brottsbalken, så finns det då den brottskatalog som nämns i tryckfrihetsförordningen, den måste också avspeglas i brottsbalken. Men det är bara då just det här som är definierade undantag. Och det står sen väldigt utförligt. Det är ett antal paragrafer här i slutet av förordningen som talar om att allt det här är tillåtet och allt det här och det här är tillåtet och det här och det här är tillåtet. Liksom bara för att göra klart, jo, men det här är på riktigt, tro på oss, det här, vi menar allvar med den här reformen. Men så står det så här, det skulle bli för långt att räkna upp allt som är tillåtet. Och så står det då så här, så är det inte uttryckligen undantaget, ja, men kom ihåg, det är tillåtet. Sen kan man ändå se att författare även efter 1766, de vågar inte riktigt tro på det här. För att väldigt många av de här politiska pamfletterna som kommer ut därefter, de inleds med hänvisningar till den förordning som utfärdes 2 december 1766. Och enligt den ska det här vara tillåtet, så försök inte. Det här är enligt lagen. Så att det tog ett tag också innan det här verkligen satte sig. Legalitetsprincipen. Man kan ju säga då, egentligen så, jag har varit inne på det flera gånger, att Storbritannien ansågs ju då ha en väldigt omfattande tryckfrihet och framhölls ju alltid som föredömet i den här europeiska diskussionen med den här tiden. Men där saknades just den här legalitetsprincipen, att även om man hade en de facto tryckfrihet som var ganska omfattande, och man hade ju definitivt då Europas mest livaktiga press och dagstidningsjournalistik och sådana saker, men där kunde boktryckarna aldrig vara riktigt säkra. Det här är liksom den mest försåtliga formen av censur. När, ja, du kan i princip åtalas i efterhand, men du vet aldrig, en boktryckare vet aldrig i förväg om man ska gå säker eller inte. Och det här var en inte helt ovanlig syn på Londons gator under 1700-talet. Det här är en historisk bild från mitten av 1800-talet. Så att det här är alltså, men det här föreställer Daniel Defoe, som ju är välbekant. Han var ju inte då bara författare av sagor som har överlevt seklerna, utan han var också då en politisk pamflettskrivare och så i början av 1700-talet. Och hamnade i det här då som kallas då schavotten, skulle vi säga på svenska, med the pillory, som man talade om då på engelska. Det här var ofta att man hamnade då i det där, the pillory, och fick hals och händer fastspända, och sen så brukade folk stå och slänga sopor på en och smäda en och sådana saker. Nu hade han, och det här är ju ett skamstraff,
som ansågs väldigt allvarligt vid den här tiden. Sen brukar det följas också då fängelse på vatten och bröd. Och fängelse på vatten och bröd, det låter lite så där småmysigt, men det är ett svältstraff. 28 dagar på vatten och bröd, det är då det strängaste straffet näst efter dödsstraff i den tidens straffskala. För det var ungefär vad en vuxen frisk man ansågs kunna uthärda, 28 dagar sen så. Och då stod man ofta under läkarkontroll och sådär. Och ibland så hävde man straffet för att de höll på att avlida och så. Men här står han då i The Pillory, och ni ser då, det här är en ganska berömd episod i engelsk historia, med folket istället för att slänga sopor på honom så bär de fram då blomsterkransar och hyllar honom. För då har han i fängelset skrivit en dikt som handlar om det orättvisa straffet som drabbar engelska boktryckare och sådär. Och så helt plötsligt så lyckas han smuggla ut den där och få den publicerad. Och så vänder han liksom folkopinionen och får dem med sig. Under det här. Och det här avbildats då i en historiemålning från 1800-talet. Och det här var en av de sakerna som man resonerade om i tredje utskottet. Ja, men England då, är inte det ett bra föredöme? Så håller man fram just det här. Ja, men det finns ett väldigt stort mått av godtycke i den här brittiska rättsskipningen. Och det måste vi komma bort från. Vi måste, och för Öhler där kan säga så här, ja, men det finns en poäng det här med imprimaturen. Det är att har en skrift fått imprimatur, då går den säker från åtal. Och det är i alla fall någonting så där som är värt. Då. Ja, men hur ska vi lösa det då? Så resonerar man fram och tillbaka så där. Så det är väldigt intressanta diskussioner detta. Men man går som sagt var väldigt noggrant tillväga. Får då den här tryckfrihetsförordningen någon effekt, kan man fråga sig. Och då kan man se det ganska tydligt i den här bilden. Det här är alltså ett foto av våra samlingar på Kungliga biblioteket av politiska pamfletter från 1700-talet. Och de här kapslarna, varje sån här kapsel innehåller då ungefär 50 småskrifter. Och det är på det här sättet som man bedrev politisk opinionsbildning vid riksdagarna. Det var framförallt kring riksdagarna. Riksdagen sammanträdde ju vart tredje år. Och då kom det ut pamfletter, och det var broschyrer av liksom samma omfång som tryckfrihetsförordningen. Det kunde vara 4 sidor eller 8 sidor eller 16 sidor. Ibland kunde det vara upp till 64 sidor eller sådär. Men ofta ganska korta skrifter med politiska förslag och propåer och sådär. Och här kan man se då, de första 65 åren av 1700-talet, då ryms den här politiska opinionsbildningen. Det ryms i 6 kapslar. Sen kommer då tryckfrihetsförordningen, och då fullkomligt exploderar det. Då är det 23 kapslar under 7 år som inrymmer det här. Och sen så kommer då 1774, så krymper det återigen då till en liten rännil. Och jag ska återkomma till det där, vad som händer 1774. Men i princip då, så om man slår ut det på årsmedeltal, så under perioden 1700-1765 då kommer det 4,5 sån här pamflett per år. Under de här 7 åren så trycks det då, bara i den här samlingen så är det 164 pamfletter per år. Från 4,5 till 164. Och sen efter 1774 så är det färre än 3 per år. Nu gäller det här är då, våra samlingar är indelade i, de är ämnesindelade, så det här är då ämnesordet politik allmänt. Sen så finns det då också någonting som heter politisk ekonomi. Eller politisk ekonomi. Och det är alltså då, precis som nu, så handlar väldigt mycket om politiken. Det handlar om ekonomiska ting. Men politisk ekonomi, där ser man, den är faktiskt ännu lite mer omfattande, den samlingen. Men man ser precis samma utveckling där, att det, den här enorma tillväxten. Så att det här var syftet också med tryckfriheten. Det var inte så att man tänkte så att ja, men nu ska romanförfattare få börja skriva böcker och vi ska få en livaktig barnbokslitteratur eller så här, utan det var den här politiska opinionsbildningen. Det var det man ville. Det var det här som Struensee hade hoppat skulle hända i Danmark. Inte att de skulle skriva om hans kärleksaffär med drottningen, utan att de skulle ägna sig åt seriösa frågor. Så att det fick då verkligen den här avsedda effekten. Man skrev såna här hyllningsverser, kommer mycket sådär där också. Frihetens intåg, ode i anledning av riksens höglovliga ständers beslut om skriv- och tryckfriheten 1766. Där är bara ett exempel, det finns flera sådana här från den tiden.
Men så kommer då det här året 1774. Och vad hände då? Jo, 1772, som vi kommer ihåg från inledningen, så har ju då Gustav den tredje gjort en statskupp. Och då så har vi pratat om tidigare också att den här tryckfrihetsförordningen är ju inte en grundlag, men den är då, den äger den fullkomliga trygghet som en orolig grundlag medför. Och vad Gustav den tredje säger då efter statskuppen i augusti 1772, det säger han att alla grundlagar som är antagna efter 1680 är härmed upphävda. Och varför väljer han 1680? Jo, det är det året som Karl XI gjorde sig enväldig. Så genom att välja det som startår så ville han liksom få det till att han inte är, har enväldes tendenser. Det är inte liksom dit han strävar, utan han vill bara återställa en mer naturlig balans mellan statsmakterna, det vill säga ge kungamakten ett större inflytande. Inte envälde, men ett större inflytande. Men eftersom man har upphävt alla grundlagar som har utfärdats efter 1680, folk känner ju redan här, man håller fingret i luften och känner sig, ja, men det kanske inte är rätt läge att börja liksom portionera ut politiska pamfletter och sådär i olika fall. Men det är faktiskt folk som utmanar det här och går till kansliet till exempel och begär att få ut handlingar för att se, funkar offentlighetsprincipen fortfarande? Då har vi en del intressanta handlingar på Kungliga biblioteket som visar just sådana här framställningar, att folk prövar att få ut handlingar bara för att se om systemet fortfarande är i funktion. Men då efter ett par år, här då fram emot våren 1774, då kommer då rådet som nu längre då, riksrådet som nu längre inte är en regering utan som är just kungens råd, så kommer de till kungen och säger, ja men du, om alla grundlagar nu är upphävda, hur är det då med tryckfrihetsförordningen? För den är ju inte en grundlag, utan den har ju bara den fullkomliga trygghet som en grundlag medför. Och då säger han, ja, det är en bra fråga, säger kungen, jag ska fundera på den. Och så går han tillbaka, och då tänker rådsherrarna, de har ju tänkt sig så här, ja men vad bra, nu får vi en ny sån här tryckfrihetsutredning. Nu kan vi ha ett nytt tredje utskott som liksom tar ett nytt tag här. Nej, det går några veckor, sen kommer kungen upp i rådskammaren och så lägger han på bordet då. Nu har jag tänkt klart, så här blir det. Och då presenterar han då den här Kunglig Majts nådiga förnyade förordning och påbud angående skriv- och tryckfriheten. Och vad han gör där är att han har utgått från, eller han presenterar den här under en ingress då, där han säger att förmodligen ingen lag sedan enväldes avskaffande har varit så populär som tryckfrihetsförordningen, och det här är en prydnad för varje rike och för varje monark, och det är någonting vi ska värna om. Det är liksom hans presentation av alltihopa det här. Men vi måste förbättra den på vissa punkter. Och de förbättringarna, då är det som så att han utgår från den här gamla 66 års tryckfrihetsförordningen. Och så lägger han lägger till någon bisats här och stryker någon mening där, och så gör han små redigeringar. Och det här är en sån här klassisk metodövning som vi har använt för studenterna på universitetet när de ska lära sig källkritik. Då har de fått använda då, lägger de 1766 års tryckfrihetsförordningen bredvid 1774 års, och så ska de jämföra de här. Och det brukar alltid vara så att det första intrycket säger, ja men det är ju samma text. Ja men, så, ja men är det verkligen? Och så börjar de läsa, då får man gå igenom paragraf för paragraf och så säger, ja men vänta, här har det hänt någonting. Så där. Ja men betyder det här någonting? Då säger, nej, det här har väl ingen betydelse. Och så säger, ja men vänta, vad är det då det egentligen står? För vad Gustav den tredje gör, det är att han alltså helt och hållet vänder på innebörden i den här tryckfrihetsförordningen. Tidigare så har allt varit tillåtet att trycka som inte uttryckligen är förbjudet. Nu blir det så att allting är i princip åtalbart om kungen så finner. Det är kungen som då i sista hand avgör vad det är som är tillåtet att trycka. Och tidigare har det varit då, det här var en annan sån här sak som är lite speciell med 1766 års tryckfrihetsförordning och som lever kvar än i denna dag. Det här med ansvarig utgivare. Det är en sån här sak som Anders Chydenius också kommer på. Det är också en sån här svensk särlösning. Vem ska vara ansvarig i tryckfrihetsmål? Och då, i Sverige har vi då en ansvarig utgivare. Att det är inte skribenten som åtalas, utan det är den ansvariga utgivaren som måste då ansvara för allt som trycks i en bok eller en tidning eller vad det nu är. En skrift som har då utgivningsbevis. Och det är Chydenius som argumenterar för att säga att vi måste ha någon form av membran mellan det omedelbart tänkta och det som publiceras. Ja, men folk tänker ju vilka tankar som helst, och det kan man ju inte. Någon måste liksom granska de här sakerna och säga okej, det här, jag går i god för att det här kan publiceras.
så, och jag tar på mig ansvaret. Men det där bygger ju då på att man har, och då kan man till exempel ha anonyma författare, och det där bygger på att någon, och under Chydenius, han säger ju så här att ja, men om man ska ha anonyma författare, ja, men då måste vi ha en ansvarig utgivare, för att annars går det bara åt skogen. Men då man har det där enpersoners ansvaret. Det är en person som är ansvarig, antingen författaren eller ansvarig utgivaren. Idag är det bara ansvarig utgivaren, men då kunde då författaren eller ansvarig utgivaren ta det här. Gustav den tredje, han säger då att i samtliga mål som åtalas så är boktryckaren bär lika börda med författaren. Så att helt plötsligt så är det så att man kan inte svära sig fri som boktryckare, utan om en författare åtalas, ja, då kommer boktryckaren åtalas också. Och det här är ju den sortens enkla spontanbegränsning som man gör, som gör att han då totalt stryper opinionsbildning. För det är ju ingen, ingen boktryckare som vågar riskera sin egendom och i värsta fall livet. Därför att han dessutom tidigare varit så här, i 1766 års tryckfrihetsförordning så är 200 daler silvermynt, eller om det är 300, jag kommer inte ihåg, 2 eller 300 daler silvermynt, är det högsta bötesstraffet i tryckfrihetsmål. 74 så återinför man då dödsstraffet i högmålsaker. Eller det står inte så, det står så här att ska plikta lika som i högmålsbrott. Och då måste man veta att högmålsbrott då kan åtalas eller kan rendera dödsstraff. Så att i värsta fall kan boktryckaren alltså straffas med döden för någonting som någon annan har skrivit. Och det är alltså den mest effektiva och försåtliga formen av censur. Han återinför inte förhandscensuren, men han låter då boktryckarna vara de som liksom sköter den här kontrollen åt honom. Och på det sättet så lyckas han då fullkomligt kväsa den här politiska opinionsbildningen, och det var ju det vi såg på den här bilden tidigare, vad som händer. Det är till och med så att det blir mindre debatt efter Gustav III:s reform än vad det var före 1765, för då har det ändå skett liksom en successiv uppluckring av det här samtalsklimatet. Och det var väl ungefär så långt jag tänkte komma idag. Jag ska bara avslutningsvis peka lite på den här webbplatsen om ni är intresserade av de här frågorna, och inte bara om vad som hände historiskt utan vad som händer nu också under tryckfrihetsåret 2016 och de aktiviteter som är på gång och så. Så har vi då en webbplats, frittord250.se, och det är alltså en webbplats. Det är många organisationer och myndigheter och föreningar och intressenter och sådär, som Fria Ordets Hus och KB och alla möjliga som är involverade i det här. Och här försöker vi då anslå så mycket som möjligt av de här aktiviteterna, så man ser vad som händer i olika delar av landet. Det finns ett Twitterkonto också, frittord250. Sen kan ni se här att här finns det då ett kalendarium, och här under källmaterial och resurser, där kan ni hitta enkelt på ett och samma ställe alla svenska tryckfrihetsförordningar och tilläggsförfattningar från 1766 och framåt. Den här skriften som några av er har här, den finns där och ladda ner. Det finns en del andra texter också om tryckfrihetsförordningen. Och lite så här. Så gå gärna in på den och titta. Så kan ni hålla utkik också efter den där logotypen Fritt ord 250, som är en sån här lite signal om att nu är det någonting som uppmärksammar det här tryckfrihetsåret. Väldigt kort bara, vad hände sen efter 1774? Jo, Gustav III, som ni vet, han mördades ju 1792. Då utfärdades det en ny tryckfrihetsförordning samma år, som egentligen också inskränker tryckfriheten ytterligare. Den är i kraft fram till 1809, till statskuppen då Gustav IV Adolf avsätts och 1809 års regeringsform utfärdas. Där finns det en paragraf som säger att nu ska vi återinföra tryck- och yttrandefrihet i landet. Man utfärdar året efter en ny tryckfrihetsförordning 1810. Den förändras 1812, kommer en ny, för då har man valt och Karl XIV, eller ja, Jean-Baptiste Bernadotte, eller ja, Karl Johan där, och som kronprins. Så man tänker att han vill nog inte komma till ett land där vi har en sån här fullständig frihet, så här, vi måste hitta någon form av mekanism som gör att han kan styra den här opinionsbildningen. Och vad man gör då, det som ju, det känner ju många av er till, att det som han mest är beryktad för, det är den här så kallade indragningsmakten. Ni vet det här med första Aftonbladet och andra Aftonbladet och tredje Aftonbladet. Så det är ju det att man genom administrativa beslut, inte genom domstolar utan genom kansliet, helt enkelt beslutar sig för att ge ut utgivningstillståndet för olika tidningar. Så får man starta en ny och sådär. Och det, man hindrar ju egentligen inte, det är inte en så effektiv apparat, men det skapar en hel del irritation. Det liksom blir ett grus i maskineriet för publicisterna.
Indelagningsmakten avskaffas 1844 och därefter så har väl, då är man återigen tillbaka på 1766 års läge eller kanske till och med kommer ännu lite längre. Och sen så, den tryckfrihetsförordningen är ju gällande fram till 1949. Den har ju då missbrukats under andra världskriget då man ju har det här distributionsförbudet och det som är ju rent grundlagstridigt för man får egentligen inte anlägga sådana här administrativa hinder på tidningar ens under krig. Man diskuterar ju att återinföra förhandscensuren även under kriget. Det går aldrig riktigt så långt men man har det liksom i beredskap. Och det här när man då i efterhand så uppstår ju lite ruel som man tänker sig att det var inte så bra det där vi höll på med under kriget. Och då vill man då återförsäkra sig om att man inte ska kunna hamna i det läget igen. Och det är då man tillsätter en ny tryckfrihetsutredning som då resulterar i den här 1949 års tryckfrihetsförordning som gäller fram till nu. Nu är det ju massa saker på gång. Det är en ny yttrandefrihetskommission som ska avlämna ett betänkande i september i år. Och som handlar då bland annat om huruvida vi ska slå samman tryckfrihetslagen med yttrandefrihetsgrundlagen. Vi har ju YGL, yttrandefrihetsgrundlagen, som fyller 25 år i år och som behandlar de nya medietyperna som inte omfattas av tryckfriheten. Alltså även då audiovisuella medier och digitala medier och sådana saker. Men då är det många, man lämnade ett betänkande för ett par år sedan om det här sammanslagningen och då var de flesta remissinstanser emot det här. Därför att just att tryckfriheten har ett särskilt starkt grundlagsskydd i Sverige. Och det är inte lika starkt för övriga medier. Och många är rädda för att slår man samman de här lagstiftningarna så kommer det urholka skyddet för tryckfriheten och inte riktigt stärka skyddet för de andra medierna på samma sätt. Och det är många experter på konstitutionell rätt som menar att man ska inte peta i de där grejerna för mycket. För att det här med en lång konstitutionell tradition är någonting som också är värt att slå vakt om och hänvisa till i sådana här sammanhang. Det inger respekt hos lagskipare och lagstiftare och inte minst också i internationella avtal. För att numera gäller dessutom överstatlighet på det här området sedan EU-inträdet. Så att svensk grundlag är heller inte sista ordet utan uppstår det tolkningstvister så är det i sista hand EU-rätten som gäller. Och den är i många fall, inte i alla fall faktiskt, i många fall så är den mer inskränkt än vad den svenska tryckfrihetslagstiftningen är. Än så länge har det gått ganska bra. Vi har inte haft några sådana här stora tolkningstvister. Men det finns ingenting som inte säger att det inte kommer dyka upp sånt i framtiden. Och det är därför man är väldigt försiktig med att peta i de här sakerna. Men det är i allra högsta grad väldigt aktuella frågor. Det var väl ungefär vad jag tänkte säga. Nu får ni, då var det någon som räckte upp en hand här redan så vi kan. Det blir, ja, det är ju egentligen, det är en definitionsfråga om det är en grundlag 1766 eller inte. Jag skulle vilja säga att det är ju definitivt en grundlag från 1810 och framåt. För då, där förklaras det som en av, då har man har ju fler, det har väl sex grundlagar förut, vilka är det, några, successionsordningen är väl inte en grundlag längre och sådär, men är den det? Ja. Ja, men det har varit två till tidigare. Nu kommer det är som riksdagsordningen. Ja, och sen, men sen, ut, och sen succession. Det är något säkert med. Ja, okej. Okay. Men åtminstone från 1810 så är det definitivt en grundlag. Så är det i vilket fall. När du var inne på kriget 1940-talet och då var ju i Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning så skrev ju Torgny Segerstedt sin idag-ruta. Och det hände väl där att han, jag vet inte om han fick något telefonsamtal från Per Albin Hansson eller någonting, men hur som helst så var det väl så att det lyftes bort i några tillfällen. Så det var vitt, det var inte tryckt då, men har du någon uppfattning eller har man någon uppfattning om det var påbud från regeringen eller vad? Ja, det är det ju. Man kan ju tala om olika sorter. Vi har ju förhandscensur och det är det som fanns före 1766. Och så har vi ju censur, efterhandscensur, det är det som Gustav III inför. Och sen brukar man ha det som man talar om som nedkylande effekter.
Och det är ju det, så fungerar ju till exempel i Ryssland idag i stor utsträckning, att man har egentligen inte på pappret en censur, men man ser på olika sätt till att försvåra för dem som går emot ganska tydliga signaler från statsmakterna. Och det är väl den sortens nedkylande effekter som man i första hand använde sig av under andra världskriget. Så att det är klart att det kommer tydliga signaler från statsmakterna om vad som är gångbart och inte. Om det i sin tur kom från Tyskland? Ja, det gör det ju. Det gör det. Alltså det väldigt, många av signalerna, de som ju framförallt drabbas av det här, det är ju de kommunistiska tidningarna och den antityska pressen. För att de här ingreppen, de upphör 43. Det är ju liksom inledningen, det är från 40 till 43 som man har de här ingreppen i det här transportförbudet. Sen så upphör det här, det är när krigslyckan vänder för Tyskland. Men det är klart att det är tydliga signaler från den tyska ambassadören i Stockholm och från regeringen i Berlin och så. Och det känner man definitivt av i regeringen och försöker. Man talar ju, vem är det? Det är ju någon av samlingsregeringsministrar som ju talar om det här öppet i riksdagen och säger att ja, men om vi inte sköter det här snyggt själva så kommer det komma påbud utifrån. Så att nu får alla ta sitt ansvar här, va? Och vi har verktyg i beredskap som vi kan använda den dagen det behövs. Så det är ju liksom ett hot om att man ska återinföra förhandscensuren. Man verkställer det aldrig riktigt på det sättet, men det finns ju... Det är ju liksom ett gränsfall om det är censur eller inte, när man faktiskt också ser till att de här tidningarna inte publicerar det som man inte vill att de ska. Ja, kan man säga. Mm. Jo, under kriget var det ju också Karl Gerhard sjöng just Den ökända hästen från Troja i sin revy Guldregn 1940. Och då... De stoppade sången genom att han fick, det var en lag från 1800-talet om störande av allmän ordning. Det ska man komma ihåg också, att det där är lite olika, för att teaterframträdande är ju inte ett grundlagsskyddat medium. Och det där är, det är en skillnad där, alltså att tryckfriheten, och det är återigen just det här med att tryckta medier har ett särskilt starkt grundlagsskydd, hade det även före 49. Som liksom skiljer sig lite åt. Och det är ju då till exempel, vi hade ju filmcensur som ju avskaffades, det är ju, vad är det, 7-8 år sedan, någonting sånt. Så att, för det har inte alls haft samma starka grundlagsskydd som de tryckta medierna. Så att teatern är lite en annan, där finns det andra påtryckningsmekanismer. Ett annat sådant här aktuellt fall, eller ett aktuellt eller väl inte, men ett nyare fall, det här Skända flaggan, Carl Johan De Geer, affisch från 60-talet. Ja, och den drogs ju in, men det var ju inte tryckfrihetsåtal, utan om det var, jag vet inte om det var majestätsbrott eller vad det var. Det är lite osäker på. Nej, men det var inte tryckfrihetsåtal i alla fall, för då hade man inte kunna åtala. En annan sån här sak är ju den enda som har suttit i fängelse i modern tid för tryckfrihetsbrott, det är ju Jan Guillou. Men det var ju inte ett tryckfrihetsbrott rent tekniskt, för han åtalades inte i ett tryckfrihetsmål. Hade han åtalats i ett spionerimål, hade han på riktigt sätt, som många menar, istället åtalats i ett tryckfrihetsmål, då hade han inte kunnat fällas och då hade han inte kunnat hamna i fängelse. Så det är många som menar att det där var ett justitiemord, att man väckte ett spioneriåtal istället. Så. Jag hade en fråga till. Mm. När det gäller offentlig konst, kan man räkna in det i form av tryckfrihet? Får man kalla konstverk vad man vill och därmed också ha rätten att göra det? Mm. Alltså, det där är ju en annan diskussion som ju definitivt hör samman med det här som man ska diskutera i de här sammanhangen. Men det är ju, jag antar att du tänker på Makode Lindo och så. Jag tyckte det var en väldigt intressant debatt i P1-debatt. De har ju ett debattprogram på lördagar som Alexandra Pascalido, söndagar, ja, som Alexandra Pascalido leder. Och då hade det första här nu i vårens omgång handlade just den här Makode Linde-debatten och Kulturhuset i Stockholm. Jag
jag tyckte det var en överraskande bra debatt. När jag såg så här, men herregud, ska man 12 personer som ska prata i en timme. Alltså det här kommer bara bli ett chatter. Men det blev faktiskt ganska mycket vettigt sagt det där. Och jag tyckte det var väldigt spännande för att det var väldigt många olika uppfattningar som kom fram där. Jag höll med om allihopa. De var typ många så här oförenliga, men jag tyckte att alla liksom, ja, men för att de här frågorna, man kan vrida och vända på de här och beroende på vilken ståndpunkt man intar så kan man komma till olika slutsatser, och det är inte enkla frågor, och det är därför det är viktigt också att man håller den här diskussionen i liv. Och jag menar, jag har all förståelse för Makode Linde som vill kalla sin utställning för Negerkungens återkomst. Jag har all förståelse för att Benny Fredriksson som myndighetschef, som chef för en statlig institution, inte kan säga att inte kan stå bakom det budskapet på deras officiella affischer. De närmar sig här från två olika positioner och de har olika ansvar. Och, så att där tycker jag att bägge har rätt också. Så. Okej, då tänkte jag på offentlighetsprincipen. Och du hänvisade innan att Fosskål hade skrivit en text som var tunn, så alla kunde läsa den. Ja, fler kunde läsa den i alla fall. Och lever det fortfarande kvar? Jag tänker på Lexbase som kom 2013, där man gjorde det väldigt enkelt för alla människor att ta del av domstolshandlingar. Annars får man söka domstolshandlingar. Man måste ha kontakta varje domstol för att hitta rätt. Och det är liksom, ja, det ska inte vara för lätt att plocka ut. Och samma sak, man måste veta hur man ska plocka ut en offentlig handling för kommunen för att få rätt handling. Lever det fortfarande kvar det här att det ska inte vara för enkelt för... Ja, alltså det där är en typisk sån fråga som... Det kom ju nu en utredning om hatbrott på nätet för en månad sedan eller så, som Gudrun Antemar står bakom. Och det handlar ju om de icke grundlagsskyddade medierna och hur de ska behandlas just när det gäller... För att det som då i den utredningen kallas då för elektroniska anslagstavlor, med det menas då Facebook och sådana här då, forum, de är ju inte grundlagsskyddade. Och då gäller lite andra regelverk. Sen är ju då den här utredningen som ska läggas i september som ska ta hand om de grundlagsskyddande medierna. Men det är ju det att vi måste uppdatera lagstiftningen för att den ska omfatta även den här nya mediala verkligheten som vi står inför. Och det är ju helt klart så att vi har en offentlighetsprincip som gör det möjligt då för Lexbase att komma åt de här handlingarna, men det var inte det som var den ursprungliga avsikten, att man, för det är en skillnad om du som enskild medborgare begär ut rättshandlingarna i ett enskilt mål och läser det själv och talar med dina närmsta, eller om du tar ut samma saker och anslår det på en elektronisk anslagstavla och helt plötsligt blir offentligt då för hela världen. En annan så här, pressens opinionsnämnd fyller ju 100 år i år också. Det är många liksom tryckfrihetssaker. Och pressens opinionsnämnd, den kom ju till som en form av självreglering av den här verksamheten. För att i tidningar förr i tiden så kan du ju det här med... Ja, vi har den lagliga rätten att trycka namnen på alla som har... Vi kan publicera namnen på alla dömda pedofiler eller vad det nu kan vara. Så. Men är det riktigt att göra det? Det är ju det som är... Bara för att man kan så betyder det inte att man ska. Och det där är ju en lite grannlaga avvägning som ju hela tiden måste omprövas. Så det måste ske i en form av diskussion. Det som... Lexbase så här, hamnar lite utanför. De går liksom lite längre bortom den hittillsvarande diskussionen. Och vare sig lagstiftningen eller myndigheterna är ju riktigt beredda på den här nya öppenheten. Och det är ju så där att många av... det väcktes ju åtal mot Lexbase tidigare. För att de i ärekränkning till exempel. Ärekränkning är ju någonting som fortfarande kan åtalas faktiskt som tryckfrihetsbrott. Men sen så har ju de då skaffat utgivningsbevis och en ansvarig utgivare. Och då är de inte längre åtalbara. Då kan det bara åtalas som tryckfrihetsmål. Och tryckfrihetsmål är ju lite komplicerade. För det är bara justitiekanslern som kan väcka åtal i tryckfrihetsmål. Och dessutom är det de enda svenska rättsprocesser som sker med med jury. Då har man då tre domare och 9 juryledamöter så där, som
Och de kan heller inte överklagas. När man har fattat beslut i ett tryckfrihetsmål så kan det sen inte överklagas vidare. Så det är liksom lite speciellt det där. Och det finns ju både... Det finns ju fördelar och nackdelar med det här. Det finns ett annat, jag vet att det finns ett annat initiativ som pågår lite parallellt här nu, som inte har lanserats ännu, men som är tänkt att vara lite av ett Lexbase, men med större ansvar, som ska agera lite mer ansvarigt. Att man ska hjälpa vanliga medborgare att lättare komma åt, och framförallt då kanske politiska handlingar, inte domstolshandlingar, utan mer då just komma åt kommunens handlingar i olika frågor och sådär. För det är helt klart så att det är klart att jag tror att vi måste stärka medvetenheten om offentlighetsprincipen och vad kan göra. Så jag tycker en sån här enkel sak som jag har 3 barn, och då undrar man ju ibland lite sådär om har man så här försäkringskassans regler och sådana saker. Jag tycker ju att det naturliga det är ju, ja, men undrar jag någonting om föräldraförsäkringen, hur fungerar, ja, men då ringer jag upp någon på försäkringskassan och pratar med dem, eller jag går in på deras webbplats. Och så. Men väldigt många tycker ju inte att det är den naturliga ordningen, utan man skickar ut en fråga på någon sån här vi föräldrar. Eller man går in på Facebook och skickar ut en fråga, och sen är det så här, snillen spekulerar sida upp och sida ner, som tycker, ja men jag tror att det är si, ja men jag har en polare som sa att det är så här, istället för att faktiskt vända sig till källan. Så det är klart att vi kan effektivisera byråkratin på många sätt, och faktiskt få folk att känna sig mer delaktiga och se att det är mer naturligt att faktiskt vända sig till beslutsfattarna än till liksom kreti och pleti. Så att, ja, jag vet inte, jag svamlar lite runt här känns det som, men det här Lexbase, det är ju en sån här sak som man ju inte riktigt har haft beredskap för hittills, men det är ju det som flera av de här pågående utredningarna ju faktiskt då försöker ta ett mer övervägt och samlat grepp om hur vi ska förhålla oss till den nya digitala verkligheten. Jättestort tack Jonas för din stora kunskap. Jag tror vi alla har lärt oss jättemycket helt enkelt. Och jag ska i alla fall gå hem och tror jag läsa om den här Det lyckliga Arabien. Ja. Jag blev lite inspirerad av dig. Det är den här som om Peter Forskål, ja, och den här expeditionen till Arabien. Här finns det en kort artikel om Forskål också som du kan tanka ner. Ja, det finns mycket på den här hemsidan. Så stort tack för att ni kom ikväll.